Vi har under de senaste åren arbetat med forskningsprojekt som handlar om jaktturism i Sverige. Mitt namn är Karina Sjöholm. Erika Andersson Sederholm. Vi är båda knutna till institutionen för tjänstevetenskap vid Lunds universitet. Jag inleder med att fråga Erika, vad är jaktturism? Vad menar man med jaktturism egentligen? Den väldigt enkla definitionen av jaktturism är helt enkelt att man som jägare åker till någon annanstans än där man bor för att jaga. Och i det här begreppet, begreppet turism ingår ju oftast också att man konsumerar olika tjänster, olika service som kan vara kopplat till boende, kring måltid, kring transport och själva aktiviteten som sådan. Det vill säga. det kan vara guidning i samband med jakten och så. Och jaktturismen, den som vi har tittat på, olika former av jaktturism i Sverige, förutom att det kan, viltet kan se väldigt olika ut beroende på var i, i, i landet som man bedriver sin verksamhet, så är de ju också väldigt olika paketerade. Det är ju en del arrangörer som har hela paketerade arrangemang där allting ingår och det finns de arrangörer som som har en väldigt enkel form där man kanske bara förmedlar en stuga och, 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 och har, har lite mer enkla former av måltider och så vidare. Så att mm. I vår studie så ingår ju då väldigt många olika typer av jaktturism mm. kan man säga. Mm. När man talar om jaktturism som en slags företagande som skulle kunna stimulera landsbygdsutveckling, då tänker man ofta att det kan skapa arbetstillfällen och ge inkomst, ja, förstås till jägare men kanske också andra aktörer lokalt. Att det kan vara ett sätt att samla upp många olika slags kompetenser. Eh, på så vis kan man säga att den kommersiella jakten, den är ju också en möjlighet för att ge jägare som inte själva har mark en möjlighet att jaga. Och som det ser ut idag är det ganska många jägare som bor i städerna och som därmed varken har makt, eh, jakt eller eh, lokala nätverk. Så det blir ett sätt att köpa en tjänst. Och Det betyder att det finns en inhemsk marknad för kommersiell jakt som kanske har accelererat under senaste decennierna. Men vi har ju också sett att det finns en hel del utmaningar med att bedriva den här typen av verksamhet. Vi har ju gjort intervjuer med jaktföretagare runt om i Sverige och det är deras berättelser som vi har studerat, mm. alltså deras upplevelse av hur det är att bedriva mm. den här typen av, av, av verksamhet. Eh, och det visar sig att det är inte alltid är så enkelt, därför att det är väldigt många aktörer som man måste ta hänsyn till när man bedriver en sån här verksamhet. Man har ju sina kunder förstås, man har viltet som också är en viktig mm. aktör. Men sen så har man ju också myndigheter, alltså jakten är ju också en väldigt reglerad verksamhet om man jämför med en hel del annan form av turism. Mm. Och sen har vi markägare, grannar och vi har andra jägare, lokala jaktlag som man måste också förhålla sig till. Så att man kan ju säga att det här att bedriva jaktverksamhet handlar ju väldigt hög grad om just ett relationsarbete. Och, och det är inte alltid så lätt. Och Det kan ju finnas lite olika intressen involverade här. Man kan ju säga att en komplexitet i den här verksamheten är ju att man bedriver som företagare en kommersiell verksamhet. Mm. Alltså man säljer en produkt där man använder en resurs som är allmän, det vill säga viltet. Och sen är det också det att man bedriver en verksamhet på en arena där jakten ju traditionellt sett i Sverige har organiserats ideellt. Och att jakten i hög grad handlar om förvaltning och förvaltning också av ett kulturarv. Och Att då komma in som en kommersiell aktör, då måste man ju också balansera mm. där. Och det är många människor och aktörer där som man måste ta hänsyn till i detta och som kan ha olika synpunkter på huruvida man ska kommersialisera eller ej. Så här finns ju olika intressen och det kan finnas olika intressekonflikter. Och inte minst kan det ju finnas då en viss skepsis kanske mot lokala jaktlag gentemot det här att någon kommer att kommersialisera jakten. Mm. Här finns ju också olika intressen mellan markägare och jägare. För markägare, till exempel om du bedriver skogsbruk eller jordbruk så vill man kanske få bort viltet från sina marker medan jägaren vill ha dem mm. kvar. Så här har vi också mm. de här olika intressena som, som vi ser i, i den här studien som gör ju att man som företagare måste liksom förhålla sig till detta. Mm. Men det är också det relationella arbetet i verksamheterna. För företagarna har ju också att förhålla sig till kundernas förväntningar. Vad är det som en kund förväntar sig när man köper den här tjänsten? Eh, och eh, Man kan säga att det här är ju en verksamhet som i allra högsta grad är oförutsägbar. Vi kan inte bestämma över väder och vind i vårt avlånga land. Och det, på så sätt kan man säga att jaktturism inte skiljer ut sig från annan utomhus eller naturturism. Eh, dessutom så vet man inte hur viltet rör sig eller hur människor hanterar, det vill säga kunderna som kommer. Därför även om jägare, alla jägare har jägarexamen så vet arrangören inte vilka erfarenheter de kunder har som kommer. Är de goda skyttar? Hur vana är de att röra sig i skog och mark? Kommer de att gå vilse? Måste vi ha, sätta en guide på varje individ som köper vår tjänst? Eller hur ska vi förhålla oss? Så det i, i i stort kan man säga att det, de olika parterna, det är kunderna men det är också viltet som man behöver förhålla sig till. Och en inte oväsentlig del är alltså att hålla igång hela arrangemanget och se till att kunderna sköter sig så att jakten sker på ett etiskt godtagbart sätt. Så alla de här relationerna och situationerna som man måste förhålla sig till som jaktarrangör. Det kallar vi för balansarbete. Och att driva jaktverksamhet handlar ju väldigt mycket om detta balansarbete, att balansera i olika intressen som du nämnde och relationer. Men också att hantera den här väldigt konkreta situationen. Att, människor, att det är kanske är nybörjare som kommer och det är kanske en grupp där det är nybörjare blandat med mycket vana och rutinerade eh, jägare. Så det är ett servicearbete som kräver väldigt mycket prakt praktisk kunskap, alltså specialkompetens där man är duktig på att både avläsa naturen, viltet och kunderna. För arrangörerna vill ju på olika sätt säkerställa att de som kommer får en god jaktupplevelse och man kan ju inte alltid garantera att, det, att man fäller ett vilt. Så därför måste man ju kompensera med de här olika delarna som du nämnde i paketeringen. Att det är viktigt att det blir en helhetsupplevelse på olika sätt. En viktig fråga vi har haft i vår studie det är också så här, vad är det egentligen en god jaktupplevelse? Mm. Och någonting som vi har märkt när vi intervjuat våra, våra jaktföretagare då i den här studien är att många betonar det här med helhetsupplevelser. Att jakten är en form av naturupplevelse där det ingår väldigt många olika komponenter mm. och inte minst gemenskap med jaktkamrater, att vara ute i naturen, måltider mm. och, och alla sådana mm. saker. Och många betonar just det här att det är viktigt och lyfta fram den där helhetsupplevelsen så att det heller inte blir allt för mycket fokus på, på själva skottet och mm. antal fällda djur och hur många det är och så vidare. För här finns ju lite olika förväntningar ibland hos kunder. Så, men det ligger ju också väldigt mycket generellt sett i turismen i då, naturturismen, att man betonar just de här helhetsupplevelserna mm. och, och man, man säljer tjänster i ett helt paket, det vill säga en tjänstefiering. Tjänstefiering är ett sådant begrepp som visar på hur man synliggör själva tjänsten i allt högre grad och också tar betalt för den tjänsten. Mm. Och en del i den här tjänstefieringen som vi har sett i, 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 i jaktturismen är att man i allt högre grad också lyfter upp viltköttet och viltköttets betydelse i en helhetsupplevelse. Förvisso har ju viltköttet alltid haft en betydelse i mm. jakten. Alltså det, den traditionella jakten den slutar i att man, man förhoppningsvis då får, får kött som man kan lägga i frysen. Men, eh, men, men vad vi ser i den här tjänstefieringsprocessen, att man mer paketerar helhetsupplevelser, är att viltköttet ingår där som en väldigt viktig ingrediens. Ja. Eh, och det har, handlar bland annat om, om att paketera hela måltidsupplevelsen, men det kan ju också vara sånt att man bjuder in kockar till exempel till jaktlaget och mm. sådana saker. Eh, viltköttet lyfts ju ofta fram också som en form av mer hållbar konsumtion i de här sammanhangen också. Så det har vi sett som ett tydligt mönster. Och när det gäller hållbara så är det ju också ofta betoning på att det hållbara köttet i det här sammanhanget, är viltköttet, i relation till det industriellt producerade köttet. Mm. Ja, sammanfattningsvis så kan vi ju säga att eftersom jakten i grunden inte är en kommersiell verksamhet utan det handlar ju väldigt mycket om viltförvaltning och, och rekreation eh, så innebär det att de här kommersiella aktörerna de måste balansera flera olika värden, det är ekonomiska värden, det är moraliska, men det är också emotionella. Det är alltså väldigt många saker som ska stämma och de här många olika värdena, ibland sammanfaller de, men det är inte helt ovanligt att de också kan komma att stå i konflikt med varandra. Och En praktisk konsekvens av det här är ju att det inte är helt lätt att sätta pris på en produkt av det här slaget. Och Prissättning det har vi ju sett från annan turism. Det är ju lite känsligt hur man bestämmer sig för att sätta, i synnerhet i det lokala sammanhanget. Vad är det man får egentligen? Så, och i synnerhet när man prissätter en allmän resurs. För det här är ju en resurs, viltet är ju en resurs som alla har tillgång till och som ingen äger och som ska ströva fritt. Så det har alltså ganska stor betydelse att kommunicera vad det är för slags upplevelse man säljer, vad, det, vad själva produkten är. Och det har vi ju sett hur många efterhand som de har igång sin verksamhet blir tydligare med vad som egentligen ingår. Är det då den, just det här som du talar om upplevelseprodukten som betonar helheten eller är det att få köttet med sig hem så man kan fylla frysboxen eller kanske ett antal troféer. De flesta vi har talat med betonar att det är lite av varje. Mm. Ja, så, avslutningsvis så kan man ju säga när det gäller det som vi lyfter fram i vår studie är att vi betonar väldigt mycket komplexiteten i den här typen av verksamhet. Det är många relationer att ta hänsyn till, det är många aktörer, det är många olika värden som ska balanseras med varandra. Här finns ju... Inga enkla svar eller enkla lösningar på hur man bäst bedriver eh, en jaktföretagsamhet och, och, och eh, var, var som är en god, vem som är en god jaktföretagare. Och, eh, på, vad som är mest lönsamt eller så i den här verksamheten, utan det vad vi lyfter fram är ju just dess komplexitet och de här ständiga utmaningarna och avvägningarna mellan olika värden, ekonomiska, sociala och moraliska värden. Mm. Mm. Ja, om jaktturismens eh... Komplexitet, det kan man läsa om i en del av de skrifter som vi har skrivit genom åren. Just nu har vi skrivit färdigt en rapport för Naturvårdsverket som finns tillgänglig. Tack för oss.